Hej mina älsklingar och välkommen till en ny video på min kanal. Idag sitter jag här för att visa er hur jag har gjort den här looken jag bär upp idag. En väldigt glowy butterskin alldaglig look för att vara mig. Det här är alltså min everyday makeup routine. Allt från bas till ögon, läppar, bryn. Så om du vill se mina tips och tricks och vilka produkter jag använder, just keep watching. Så den första produkten vi kommer gå in med är en primer. Men innan jag applicerar primer så har jag applicerat ett serum och en fuktkräm som jag låtit funka in en stund innan. Så att min bas kommer att se bättre ut, hålla bättre och att min hud är återfuktad. För att hudvård är typ det viktigaste när det kommer till att ha en fin, flawless bas. Primer jag kommer använda är från NYX Professional Makeup och heter Honey Do Me Up. Jag älskar konsistensen eller texturen på den här primern. Den är verkligen som typ honung. I love. Så jag placerar lite över hela ansiktet och sen så jobbar vi in det med våra fingrar. Och om ni undrar varför jag kollar ditåt är för att där har jag en spegel så jag ser hur jag ser ut på långt håll. Nu när sommaren snart är här så brukar jag använda en CC cream istället för en fulltäckande foundation. Dock så är den här väldigt, väldigt, väldigt täckande skulle jag säga, men det känns inte tjockt på huden. Den kommer från It Cosmetics och är deras Your Skin But Better CC Color Correcting Full Coverage Cream. Och det är även 50 SPF i den här så det är skitbra. Glöm inte solskyddsfaktorn. Och jag har den in färg light. Detta här tror jag är någon av de ljusaste färgerna, men den är väldigt, inte mörk, men den är ju verkligen inte ljus skulle jag påstå. Och den här applicerar jag med It Cosmetics borste Heavenly Luxe Complexion Perfection All Over and Concealer Brush i nummer 7. Vad ett långt jävla namn. Och här brukar jag ta ungefär en och en halv pump så täcker det hela mitt ansikte. Och sen så jobbar jag bara in den här med borsten och till sist går jag in med en beauty blender eller en makeup sponge och bara fixerar basen så att det inte är några brush strokes, det vill säga en märke på borsten i basen. Då vill jag att den ska vara perfekt. Och här använder jag buffringteknik. Så jag sveper inte så mycket utan jag vill buffra in så mycket produkt i min hud för att få så fulltäckande som möjligt. Och jag jobbar även in det på ögonlocken och sidan av näsan där jag kan tendera att bli lite röd. Så nu har vi buffrat i typ 25 minuter känns det som och det är dags att gå in med concealer. Här kommer jag använda NYX Professional Makeup Can't Stop Won't Stop Concealer and Contour i färgen Fair. Jag har denna i vanilla också, men vanilla börjar ta slut. Vanilla är lite mörkare än Fair. Så jag kommer blanda dessa, men bara ta lite lätt under ögonen för att ljusa upp längs näsa, ögonlock, haka, arm och båge, lite panna samt lite under mina kindben. Jag är inte van att sitta vid så här mycket studielampor. Det börjar bli lite svettigt. Så jag kommer börja gå in med färgen Vanilla och lägga den precis under ögat. Och sen drar jag längs näsan och ögon och så. Och nu kommer jag gå in med färgen Fair och highlighta lite ytterligare under mina ögon, näsa. Ja, sådär typ. Jag låter den här concealern sitta lite och torka lite för då får jag lite mer coverage. Sen kommer jag gå in med min makeup sponge och jag börjar alltid på hakan och blandar lite. Inte för någon speciell anledning, jag bara, ja, jag gillar att börja med hakan. Nu när vi ska blanda ut under ögonen så börjar jag alltid nerifrån och går uppåt. Jag har någon liten finne här som jag vill lägga lite mer täckning på. Och jag kommer även gå in lite mer under ögonen för att täcka de värsta ringarna då jag sov typ sammanlagt 3 timmar i natt. Och min kropp är van vid typ 8-9. Så mina Chanel-påsar är större än normalt. Och här jämnar jag bara ut concealern lite lätt. Jag vill fortfarande att den ska vara rätt fokuserad på partierna där jag har lite märken och sen så kör vi samma teknik under ögonen igen. Nu ser vi lite ut som en blank canvas så då tänkte jag gå in med lite krämkontor. Detta här är en matchstick från Fenty Beauty i färgen Starstruck.
Nej, det är inte alls den färg vi skulle ha. My bad! Färgen Amber är det vi ska använda och det är då en kall kontorfärg. Jag kommer att blanda ut detta med Fenty Beautys egna foundation borste i nummer 110. Jag tycker den är verkligen perfekt för att göra kontor vid kindben och käkparti. Så då går vi in precis under mitt egna käk, eller kindben. Och drar lite längs käken. Och lite i tinning. Så nu går jag in med borsten och gör lite samma teknik som jag hade på foundationen. Jag buffrar in produkten. Börjar där vi precis applicerar den. Och sen så går jag lite uppåt. Så det blir en övergång. Nu kommer vi jobba den här produkten lite neråt. Så att vi skapar en skugga och därav ger illusionen av ett mer markant käkben. En teknik jag har för att se så att det faktiskt har utblandat är att jag gör så här. Och sen kollar jag. Inte det mest charmiga kanske, men funkar. Nu kommer jag gå in med ett translucent powder. Detta kommer från Fenty Beauty och är deras Pro Filter Instant Retouch Setting Powder i färgen Butter. Det där kommer jag sätta under mina ögon, ögonlock och alla partier där jag fokuserar väldigt mycket med concealer, näsa, haka, arm och båge, lite under kindbenen. Men jag kommer inte vika som jag brukar göra för att jag tycker inte om det som jag gjorde förr. Jag tycker inte om att ha så mycket puder under ögonen. Jag sätter det lite försiktigt, borstar bort det efter ett litet tag så jag låter inte det sitta tjockt och länge. Så det första vi gör är att vi går in med sminksvampen som jag använde innan och tar bort all produkt som har lagt sig i linjerna under ögonen. För när du väl har satt det, då går det inte att ändra på det. Så jag tar andra sidan på min svamp, tar puder och så pressar jag in det under ögonen. Jag kommer gå in med borste från Huda Beauty, deras Face Bake and Blend borste. Och ta sidan som är just för att bika. Ta puder på borsten och sen trycka fast ytterligare lite under ögonen. Och gå neråt på kindbenet. Och detta här gör jag just för att jag inte ska få liksom en ljus rand precis under ögat. Och sen så är det en mörk kant. Så vi blandar liksom ner pudret lite. Medan vi väntar på detta här ska sätta sig lite så kommer vi gå in med ett till puder. Detta här är ett foundation puder från NYX Professional Makeup. Can't Stop Won't Stop if I'm Light Ivory. Och detta här ger lite mer täckning eftersom det är ett foundation puder. Jag kommer gå in med Fenty Beauty's Setting Brush i nummer 170. Ta produkt på borsten. Slå in det i borsten. Vi slår liksom inte bort där vi jobbar in det genom att sakta, vad ska man säga, slå borsten lite neråt, om ni förstår vad jag menar. Sen kommer vi göra svepande cirkelrörelser. Vi börjar nerifrån och jobbar uppåt. Nu tänker ni kanske att så, då var vi klara med puder. Men nu ska vi gå in med contourpuder och ge detta ansiktet lite strukturer eftersom vi jobbar just nu med rätt så blank canvas. Detta kommer också från NYX Professional Makeup och är deras 3 Steps to Sculpt Face Sculpting Palette i färgen Fair. Jag använder mest bara den här kontorskuggan i paletten, eller i trion. Den här funkar jättebra att highlighta under ögonen, men den här highlightingpuder tycker jag är lite så, jag vet inte, flaky. Jag tycker inte om den riktigt, men den här skuggan tycker jag väldigt mycket om. Med samma borste kommer vi även kontura näsan. Så här tar vi produkt på sidan av borsten. Lite. Slå bort lite produkt. Och sen så börjar jag att karva ut själva näsbenet. Och till sist så går jag in med en liten mindre spetsig borste. Och börjar liksom karva fram nästippen och lite mer definitioner. Och där jag vill att det ska se ut som min näsa går. Eller ja, ni fattar. Där jag vill att strukturen ska synas. Så jag börjar gå uppifrån och ner på båda sidorna och sen kör nästippen till sist. Jag går in med borsten som vi använde innan för att sätta foundationpuder och blanda ut produkten så att den inte är så, vad ska man säga, så hård. Och nu kommer jag gå in med lite av den ljusa skuggan i den här trio från NYX. Sitta på mitt finger och sen kommer jag göra den här lilla ljusplipp mitt på näsan. Och även highlighta längs näsbenet. Men det här kommer bara låta sitta i typ
1-2 minuter för att den ljusar upp väldigt mycket. Så jag vill bara skapa lite mer illusionen av ett näsben. När det har gått typ en minut. Så nu borstar vi bort igen. Dags för bronzer och här kommer jag använda min favoritbronzer för tillfället. Och den kommer från Indie Beauty by Therese Lindgren och är deras Bring on the Sun Bronzing Sculpting Powder i färgen Danisa. Så nu har vi gett mitt ansikte struktur, kanter, kindben. Och det är dags att leva upp det med lite färg. Jag kommer gå in med en blush från Tarte, deras Amazonian Clay 12 Hours Blush i färgen Glisten. Alltså den här färgen är så fin. Det är liksom korallrosa, påminner väldigt mycket om NARS Orgasm. Har också lite guldskimmer i sig, förutom då att Tarte inte testar på djur. Så denna föredrar vi. Jag älskar rouge. Så jag kommer ta mycket. Jag börjar rätt så långt ut på kinden och jobbar in det. För om jag lägger det väldigt centrerat så ser man ut lite som en docka. Vilket absolut är gulligt, men jag får väldigt runda kinder när jag gör så. Som ni ser så får man ett väldigt fint shine. Det är ju som jag sa lite guldskimmer. Så att det är typ en highlight och rouge i ett. Dags att gå över till ett av mina favoritsteg, vilket är brynen. Nu har jag dock en fördel för att jag färgade dem i förrgår. Så jag har ett rätt bra mall att utgå ifrån, vilket jag rekommenderar att färga och plocka brynen. Färga först, plocka sen om ni vill ha lite enklare mall att gå efter när ni ska fylla i dem eller om ni inte vill fylla i dem alls. Jag kommer gå in med en brynpenna från Anastasia Beverly Hills. Det är deras kändaste Brow Wiz i färgen Medium Brown som har en spoolie på ena sidan. Och en utvecklingsbar, eller på att säga, nej, skruvbar penna. Där har vi det. Nu får jag lägga lite lutad över sminkbordet för att ni ska få en bättre vinkel. Men här har vi mina bryn. Naturliga, inte ifyllda, ingenting. Så jag börjar med att borsta upp alla hår. Då jag tycker om när brynen är väldigt fluffiga. Sen börjar jag alltid att fylla i dem underifrån. Så jag gör en liten mall, ett litet streck där jag vet att jag ska fylla i dem. Och sen så börjar jag arbeta med produkten uppåt. Och till sist så gör jag ovansidan och svansen. Och sen så börjar jag även fram till igen och börjar arbeta produkten uppåt. Och skapa illusionen av tjockare bryn. Så här har vi ett ifyllt bryn och här har vi ett naturligt bryn. Det jag kommer göra nu är att jag kommer gå in med en concealerborste, lite concealer, karva ut där jag vill att de ska vara lite mer skarpa och sen gå in med en fluffig borste och blanda ut concealern. För det är det felet att folk oftast gör är att de använder en väldigt platt borste och försöker blanda ut concealern. Men allt gör då är att du bara flyttar basen under till och du får inte detta fidade, snygga, om jag får säga det själv, resultat. Så jag tänkte visa lite snabbt hur jag gör. En concealerborste från Sigma. Det är deras Flat Definer E15. Man ser knappt vad det står längre för att jag har haft den här länge. Sen börjar vi framifrån. Sen kommer jag gå in med en liten fluffig borste. Ta lite produkt från handen. Och sen försiktigt börja blanda ut concealern. Så nu tänker jag göra den här delen av cam och sen kommer jag tillbaka så visar jag vilka produkter jag använder för att hålla brynen på plats. Två kompletta bryn och det är dags att fixera dem. Jag kommer använda två olika brynfiléer. En är från Tarte och är deras Double Duty Beauty Medium Brown Tinted Brow Gel. Och den andra är från Anastasia Beverly Hills och är deras Clear Brow Gel. Så jag borstar försiktigt igenom brynen först. Och sen går jag in med den från Anastasia. Nu är det dags för ögon. Och här kommer jag använda en ögonskuggspalett från Tarte. Det är deras Tartlet in Bloom. Amazonian Clay Palette. Ja, och den är väldigt kall. Jag brukar normalt gå för lite varmare skuggor. Men som du säger så är det ett väldigt kallt tema. Och det jag kommer göra är att jag kommer skapa en globskugga. Där jag lägger en färg längs min globlinje för att markera ögat. Och sen kommer jag gå in med en mörkare färg och göra en liten smudged sot eyeliner i princip för att skapa ett mer kattigt öga. Jag kommer gå in med en fluffig borste och jag kommer använda färgen som heter Smarty Pants. Det är den här lite ljusbrun-gråa färgen.
Jag kommer nu gå in med en liten snedskuren borste som ni ser här. Den här kommer från Suiva och deras 322 Brow Line. Men jag använder den för eyeliner. Och i samma palett från Tarte kommer jag gå in med skuggan som heter Smoke Show. Och nu gäller det att vi är stadiga på handen, gott folk. Jag kommer nu börja min yttre kant och jobba ut en liten liner. Och nu håller vi tummarna för mig för att jag suger på detta. Så vi börjar med att placera borsten. I scenet där har jag lagt skugga. Nu när jag har satt själva mallen för vad jag vill att den ska gå så börjar vi göra ett litet streck uppåt. Sådär. Och nu så fortsätter vi att fylla i med lite skugga. Så någonting. Är det nu att man vill ha det lite mer definierat eller lite mer spetsigt så kan man gå in med en concealerborste och jobba lite mer på det. Men jag känner mig hyfsat nöjd. Jag ska se om jag bara kan lägga lite mer svart i yttre kanten här nere. Båda ögonen har vinge och nu ska vi gå till det roliga. Vi ska lägga lite glitter. Här kommer jag använda det finaste glittret, eller den finaste skuggan som finns i min åsikt. Och den kommer från Linda Hallberg. Det är deras Metallic Mysteries palett. Och mina kära vänner, det är färgen som heter Collision där nere. Alltså den är så fin. Men trixet för att få den extra fin är att lägga lite primer först. Det är NYX Professional Makeup Glitter Primer. Så att det jag gör är att jag går in med lite av primer på min hand. Tappar lite försiktigt på ögonlocket, går in med mitt finger med skuggan och sen trycker jag fast den. Alltså det blir så fint. Går in med lite primer på mitt finger. Sen så fokuserar vi på mitten av ögat och där trycker jag fast lite produkt. Jag tycker även det är fint att jag är lite uppåt, liksom mot ögonbrynet för att det skapar lite mer typ wet look. Nu tar vi samma finger och svepar primer med, swirlar runt lite. I mean, wow. Och nu, mina kära vänner, magi. Alltså det ser nästan ut som att jag har typ gloss på ögonen för att det ser nästan vått ut. Nej, så jävla snyggt. Nu är det dags för mascara. Jag är så jävla glad att jag gjorde lash lift för att det här är ju då mina egna fransar som är böjda, svarta och hyfsat långa. Så mascaran jag kommer använda idag kommer också från NYX Professional Makeup. Jag är inte sponsrad av dem i denna video. Jag bara tycker om deras produkter väldigt mycket. Det är deras Worth the Hype Mascara. Samma palett som vi använde på ögonlocket kommer vi även använda under ögat. Jag kommer gå in med Smarty Pants och lite av Rebel och göra en droppskugga där jag centrerar skuggan i mitten för att jag ska liksom öppna upp ögat ännu mer. Jag tycker om när ögonen ser runda och dockiga ut. Så jag börjar i mitten och så jobbar jag den in och ut. Jag tycker att det här gör så oerhört stor skillnad. Alltså kolla bara. Vågar inte säga något annat. Nu kommer jag gå in med samma mascara som vi använder på överfransarna på nederfransraden. Och avsluta med lite glitter i ögonbrön. Vi har 3 steg kvar och nästa steg är highlighter. Här kommer jag använda 2 eller möjligtvis 3 produkter. Och jag kommer börja med en krämprodukt. Den kommer från Glossier Play Glossier eller Glossier Play. Det är en highlighter, illuminator i färgen Platinum Rose. Lite oklart. Men den här är så fin att ha som en bas innan du applicerar puderhighlight. Och hur jag gör är att jag sätter 2 små prickar. Och sen med mitt finger så jobbar jag ut produkten på mitt kindben. Jag kommer nu ovanpå att applicera en highlight från Slick. Det är deras highlighting palett i färgen Solstice. Deras absoluta bästsäljare. Och jag kommer använda den här färgen här som är lite rosa peachy. Och jag tycker det är fint att applicera det längs kindbenet. Men även gå ner lite på kinden för den här glashuden. Alltså det är så fint. Lite highlight har ju aldrig dödat. Det är mitt motto i livet.
Och som en liten extra pluspoäng så kommer jag gå in med en highlighter från A Dose of Colors. Det här är ett collab med någon som jag inte kommer ihåg tyvärr. Men den heter Soulmate och jag köpte den här på Ulta i LA. Så den går tyvärr inte att köpa i Sverige, men om jag hittar den på intranätet så kommer jag länka den. Alltså den här highlighten är sjuk. Här jävlar, det här var inte riktigt planerat att det skulle bli så här mycket. Men som jag sa innan, ingen är rött av lite highlighter. Nästa steg är läppar, sen setting spray, and we're done. Jag tänkte att vi skulle köra på någonting så naturligt och så snyggt som ett vanligt gloss från Fenty Beauty. Det här är färgen Fenty Glow och är deras Gloss Balm Universal Lip Illuminizer. Och den här doftar fantastiskt och är så fin på läpparna. Och för att toppa denna glossy, glowy look så kommer jag gå in med ett Dewy Set Setting Spray från Anastasia Beverly Hills. Och first of all, den här förpackningen är ju goals. Och voila, här har vi mitt färdiga resultat. Och nu tycker jag vi kör en liten B-roll montage med lite snygga närbilder. Så detta var alles jag hade bjuda på i dagens video. Detta var alltså min uppdaterade sminkrutin, så som jag brukar sminka mig till vardags eller när jag inte har något speciellt att göra. Väldigt, väldigt glowy. Alltså glass skin är ju så inne. Det kallas ibland butter skin, ibland glass skin. Och jag lever för det. Det här var första sminkvideon på länge och det blir absolut inte den sista. Jag ska komma igång igen med sminkvideos och jag är så jävla taggad. Jag hoppas ni även är det. Och om ni tycker om den här videon så får ni självklart inte glömma att trycka på en stor tumme upp. För det betyder väldigt mycket för mig och då vet jag att ni gillar det jag gör. Sen får ni heller inte glömma att trycka på prenumerationsknappen där nere så missar ni inte kommande video. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Om ni har lust får ni jättegärna lämna lite förslag på videoidéer. Det kan vara vad som helst. Vloggar, andra videoidéer, sminkvideos, whatever. Kommentera där nere så ska jag göra mitt bästa för att uppfylla era önskningar. Tills nästa video får ni ha det superbra och så ses vi snart. Mm.